without you, and I just can't be without you. Baby, want you all night long, want you all night long, want you watch all night, watch all night, watch all night, watch all night, watch all night. Tjena, Marcus Hylvgård här, 19 år, forward, uppvuxen i Malmö, och min bästa egenskap är att jag alltid är omtänksam. Marcus Hylvegård, välkommen till Växjö. Tusen tack. Känns det vara här? Nej, men det känns roligt. Flyttat hit här igår, så jag har inte sett så mycket av stan, men jag längtar till att se hallen full och lite av stan och vad man kan äta och sånt, så det längtar man till. Mm. Du är född och uppvuxen i en hockeyfamilj, tillbringat större delen av din hockeykarriär i Malmö, men nu blir det en ny stad och nytt lag för första gången. Hur känns det? Nej, men det känns roligt. Man blir ju oftast jämförd med brorsan och farsan, så kanske här i Växjö som ingen har spelat i, kanske jag slipper bli det och kanske blir en liten fördel för mig om jag säger så. Hur kommer det sig att det blir Växjö då? Nej, Växjö visar väl intressen rätt fort av min början av säsongen, så jag kände om det är någonstans jag ska gå så är det till Växjö. De har utvecklat väldigt bra spelare till bättre spelare, och man kollar på Joel Persson som har gått från Div 1 till NHL på nästan 2-3 år, så det är klart det attraherar ju extremt mycket. Känner du någon i laget sedan tidigare här? Linus Nessén, Fredrik Karlström känner jag lite, och Pontus Holmberg känner jag. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Jag skulle beskriva mig glad, omtänksam och rätt sprallig av mig ändå. Och hur är hockeyspelaren Marcus Hylvegård? Han gör allt för laget och har ändå ett bra skott och lite ett målsynne kan man säga, men ändå rätt tuff att möta. Du kommer att spela i tröja nummer 18. Någon speciell historia bakom det? Nej, men det är väl en hyllning till farsan. Han har nummer 18 i Malmö och den hissade taket där. Så väl, den kärlek jag kan ge till han så bär hans nummer. Så det är bara en ära för mig. Och vad ser du som den största utmaningen med att komma hit då och bidra i Växjö? Största utmaningen är väl först och främst utvecklas som spelare och ta nästa kliv i karriären. Sen privat också som person, att flytta i första gången, flytta hemifrån och allting börjar om på nytt och inte få mat serverad när man kommer hem varje gång och sånt. Så det är både privat och karriären. Har du haft någon förebild inom hockey? Ja, men det blir ju farsan och brorsan i så fall. Det får jag säga. Sen har jag väl haft Forsberg som vanligt, som alla andra svenskar har haft. Och Ovechkin är en rätt stor förebild. Sist men inte minst då, har du någon dold talang? Nej, det skulle jag inte säga. Eller ja, jag har rätt mycket. Jag har några SCR-rockarmen på festen och sånt, men jag vet inte. Jag har ett bra bollkänn hos lärarna, skulle jag säga. Något, ja. Nej, jag vet inte om jag har något dold. Jag visar allt jag kan, så kan jag säga. Ja. Så jag döljer inget.